Varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är det onsdag. Jag startade den här vloggen jättesent. Det är kväll. Jag har tänkt att starta den här vloggen hela dagen. Men det har liksom, jag vet inte, det har varit en väldigt energifattig dag, om vi säger så. Det känns som att jag har haft väldigt mycket att göra, väldigt mycket jobb. Och nu hade jag ytterligare ett väldigt stort jobb som jag skickar in utkast på, vilket kändes skönt, men jag tror liksom att det har lagt sig väldigt mycket liksom. Jag har varit lite stressad över det här och sen samma sak med målningen och allting, och sen liksom har det lagt sig och då har jag bara, och så känns det inte som att jag har haft så mycket energi kvar. Så klockan är typ 8. Jag ber om ursäkt för en sen start. Barnen sover och jag tänkte ändå liksom att jag vill ändå få någonting gjort här ute ikväll. Jag vill ändå liksom greja med någonting. Jag hade tänkt faktiskt att jag skulle måla lite. Men de där molnen, jag vet inte om de syns på kameran här nu. De där molnen ser lite oroväckande ut. Så jag vågar inte, jag vågar inte börja att måla. Men jag tänkte först och främst vill jag bara visa er hur det ser ut i trädgården, den nya odlingsplatsen. Hur fint allting har tagit sig. Jag vet att ni är många som är intresserade av allt jag odlar, vilket är jättekul. Och om ni inte vill se så får ni helt enkelt bara spola över det här. Men så här ser det ut när man kommer in mot huset från vägen nu. Jag tycker det ser bra mycket trevligare ut än vad det gör med en parkering. Och sen kommer det ju bli staket hela vägen här förbi liksom. Så här har vi solrosor. Väldigt mycket solrosor satt jag här. Jag kände att det kunde bli väldigt fint emot den nu röda drängstugan när de blommar. Och sen har jag blåklint här också. Och så är det atlasblomma, om jag kommer ihåg rätt, mellan här. På den här bädden så har vi dahlior. Alltså dahlian, de här ser ut att må väldigt bra. Och jag direkt sådde dill emellan i år. Jag fann att jag såg det på någons Instagram i fjol. Någon som hade sått liksom dill och så blev det dillkronor mellan dahliorna. Jag tyckte att det såg så himla fint ut så jag ville testa. Och sen bredvid här så har vi rosenskära. Och de ser också ut att må väldigt bra. Det är lite, inte så här, inte förbjudet, men jag vet att det finns lite delade meningar, gud vad det blåser nu, med att sätta dahlior och rosenskära i typ samma odlingsplats. För dahlior älskar gödsel och älskar näring och de liksom mår bra av det och blommar väldigt mycket. Rosenskära däremot ska helst inte ha nästan någon näring, för att då blir det liksom en jättestor dillbuske nästan istället för blomma, för då får den så mycket näring så att den lägger krut på att skapa nya blad och inga blommor. Men nu gödslade jag liksom fram hit. Jag gödslade här jättemycket och här har jag inte gödslat någonting. Så jag tänker liksom att det borde funka. Vi får se. Nästa bädd här så har jag, jag tror det här är lejongap. Jag glömmer alltid lejongap och lövkoja. Jag blandar alltid ihop dem. Och sen har jag risp här emellan. Som ni ser har börjat blomma här. Eller blomma, men det har börjat komma knoppar. Och sen har jag även kronärtskocka. Med risp. Och sen mellan kronärtskockan här borta så är det jätteverbena.
De här ser ut att må väldigt bra. Så det är superkul. Och här har vi dahlior igen. Och mellan de här, eller på sidan av de här dahliorna, så har jag satt ringblomma. Som jag har kallsått. Och där vet ni att vi har en bädd med, eller en pallkrage med luktärt. Här har vi gräslöken som tog sig fint efter att jag flyttade på den. Och lite rullika framför här. Rabarben ser ut att må fint. Jag är så glad att den inte har dött eftersom vi har flyttat på den. Och lite mer luktärt i den också. Och sen här har jag direkt sått morötter. Som börjar komma upp lite fint. Det kommer mycket ogräs också tyvärr i det här. Så jag måste verkligen rensa det här. Alltså jag är inte jätteduktig på att märka där jag sätter ut. Jag tänker att det kommer jag ihåg. Det gör jag oftast inte. Jag tror att det är jättetenell. Men det kan vara något annat också. Jag tänker alltid liksom att jag märker vad det är när det börjar slå ut. Lite så. Här har vi ännu mer lejongap. Och sen har vi solrosor här igen. Och som ni ser så ser det ut som att de mår väldigt bra allihopa. Jag har fått lite, det är några typ... Jag är lite nervös över min lejongap. Jag har sett att det har varit några kryp som liksom har käkat på dem. Nu har det inte varit något på några kvällar. Men vi får se. Jag hoppas inte att de käkar upp mina stackars lejongap. Så ser det ut här. Jag odlade fjärilskrasse som jag fick ut av en jättesnäll tjej som följer mig. Och hon skickade frön på dem, jag blev så glad. Alla har tagit sig jättefint. Och jag satte dem i den här, typ som en fönster... vad heter det? Fönster... Nej men... Ja, skitsamma. Så man kan ha under fönstret. Och så tänkte jag att jag kanske sätter den där. Eller möjligtvis där sen. Vi får se. Och sen gjorde ju jag en till odlingsyta. I förra vloggen. För att jag hade så mycket... plantor kvar. Och då gjorde jag ju de här två bredvid drängstugan. Och här gjorde jag faktiskt väldigt mycket direktsådder av grönsaker. För jag har haft sallad som jag inte vet vart jag ska ha haft. Liksom vart jag ska odla för att det blir så fullt. Så jag har satt sallad här, lite bondbönor. Och sen här har vi blomstermorot. Den här är spännande för det här ska vara en neonrosa vallmo. Och det är tydligen en perenn. Aldrig odlat innan. Så det ska bli spännande att se om den kommer upp ordentligt. Solros. Och här har vi lite sinja, rullika, aster, rosenskära och mer solros. Så vi får se. Och sen det här är ju bara på framsidan. Jag har ju en odlingsyta på baksidan också. Det ser fint ut där med. Jag tänkte att vi kanske kan ta det imorgon. Men som sagt, det är onsdag idag. Det är nationaldagen imorgon. Så barn är inte på förskolan och Kalle är ledig från jobbet och sådär. Så vi får se vad vi hittar på imorgon. Jag skulle gissa på att vi bara kommer vara hemma och greja. Men ja, jag ska hitta något som jag kan greja lite mer ikväll. För jag måste göra någonting. Nej men hörni. Jäklar vad rakt det blev, eller? Alltså, gud. Jag har liksom slått ner de här i en båge typ. Jaha, den bara... Först är den liksom okej och sen bara... ja. Ja, det var det. Det är inte hela världen, tänker jag. Det får se ut så. Jag har i alla fall gjort en till sida. Jag avvaktar lite med den här sidan. Vi har ju, som ni vet, tänkt att skaffa får. Det är på G. Inte riktigt än, men någon månad framåt förhoppningsvis. Och tanken, vi har inte riktigt bestämt än. Men tanken är ju att de ska gå här bredvid odlingen. Och sen att vi ska liksom göra en hage som går längs med vägen här. Och då är jag osäker på om vi ska sätta upp staket precis bredvid odlingen. Eller om det ska vara en bit bort. Så jag tänker att jag... avvakta lite med att bygga där. Men det blev fint. Jag är så himla nöjd med den här nya vyn. Speciellt nu liksom när drängstugan blir röd. Jag ser om jag ska gå hit bort, tror jag att det syns lite bättre. Alltså nu är det ju byggställning och sådär som inte är så fin och den är inte färdigmålad. Men jag är så nöjd med den här vyn. Alltså det ser så trevligt ut med det röda också. Det blir som en kontrast.
Och sen att komma in här och bara massa odlingar och blomma fint här. Och, ja, jag är jättenöjd med den här vin. Jag är så glad att vi valde att sätta lite mer odlingsyta här. Det är alltid kul. Men ja, jag hade faktiskt tänkt att gå in nu. Klockan är nog 10 tror jag. Alltså det är så sjukt att det är så här ljust. Alltså det är ju juni nu, vilket jag också typ inte kan fatta på ett sätt. Men man hänger typ inte riktigt med. Typ. Tänk att det liksom var typ mörkt ute vid 4 liksom under vinterhalvåret. Typ. Det är lite sjukt. Men ja, jag hade tänkt att kila inåt Kalle än och ute med. Och försöker fixa skörda den. Det var några grejer han behövde byta på den. Han är så nöjd. Så han är ute. Och jag, vet ni vad? Jag insåg när jag redigerade förra vloggen. Att jag, det var typ två stycken videos. Två stycken filer i alla fall. Som jag inte lyckades få med. Och jag insåg det efter när jag hade lagt upp allting. För jag kommer ihåg att jag filmade det. Jag tänkte vart tusan tog där vägen. Så jag vet inte. Om det var så att jag missade det eller om de hade hamnat någon annanstans. Men det var en av de filmerna, eller filen, var när jag berättade för er att Kalle har köpt in en skotare och en skördare till gården. Så jag pratade ju om skördaren vid förra vloggen, men jag berättade aldrig för den kom inte med att han hade köpt in det till gården. Men ja, förra veckan så var de och hämtade en skotare och en skördare till gården. Kalle är typ överlycklig. För vi har ju lite skog. Rätt mycket skog till gården. Och Kalle har ju kört själv mestadels. Vi har ju tagit in en firma som har gjort lite åt oss. Han har kört själv. Och då har han ju liksom traktor och vagn med det. Men det är ju inte så jättebra liksom. Och det medför ju viss risk också. Så han har ju pratat om en skördare och en skotare väldigt länge. Och äntligen nu så kunde han köpa in det till gården. Och han är så himla glad och så himla nöjd. Och det kommer ju underlätta jättemycket för honom när han är ute i skogen. Så det känns jätteroligt, självklart. Se vad fint. Måste hitta en bättre plats att ställa bilen, för det är inte fint att ha bilen för utsikten där. Så ja, men det har vi i alla fall köpt in till gården. Inte jag, det var Kalles beslut. Hur lång är du? Jag är 124. Namn. Var den god? Ja, jag vill smaka. Var den inte god? Jag tycker så här. Det är bra. Jag såg en grej på TikTok som man kan göra. Att alla påsar som har en sån här flärp. Ja. Man ska kunna öppna. Sen en sån. Hej kompisar. Gud, klockan är redan 2:30. Dagarna bara springer förbi, speciellt liksom när barnen är hemma. Men jag har varit och handlat. Vi har varit ute med barnen lite och sådär. Jag håller på att plocka ordning i maten nu. Vi ska göra tacos idag, hade vi tänkt. Det var jättelänge sedan vi gjorde det här. Barnen har ju liksom bara velat ha hamburgare. Typ hela tiden. Senaste månaden typ. Så jag tror att de är rätt taggade på tacos med. Jag har fyllt kylen. Och så köpte jag lite jordgubbar, men blev lite ledsen när jag såg att de i botten var lite mögliga på den här förpackningen. Så jävla dyrt. 143 kronor för typ 2 liter jordgubbar. Jag har varit så chockad över den summan. Men ja, det är ju torsdag idag. Det är Sveriges nationaldag. Så det är lite mysigt att kunna vara hemma med barnen ändå, tycker jag. Och de ska, det är ju klämdag imorgon. Men både jag och Kalle har rätt mycket att göra, jobba med på gården. Så vi tänkte att barnen skulle få gå i förskolan imorgon också. Men liksom att vi kanske inte kör hel dag. Utan de får gå. Vi får se hur länge de får gå. Men i alla fall, vi har så himla mycket att göra. Så
Vi kände att det var bäst. Jag gjorde ju det här igår med, som jag glömde visa er. Nu ska vi se. Kom igen, kameran. Ja, ni ser ju det, de blåa. Fönsterfoder. Jag kunde typ inte hålla mig. Jag tycker typ att det gör att ögat dras mycket mer ditåt. Och att det ser lite trevligt ut. Men jag misstänker att jag kanske inte kommer att ha kvar det. Vi får se. Jag har ju tankar på att måla köket gult. Har haft det rätt länge. Så jag hade tänkt att det kanske får bli ett projekt till hösten. Men om jag gör det så kommer jag nog måla dem vita igen. Men just nu är de blå. Och det kände jag var fint. Så då testade vi det. Jag har ju en tendens av att testa mycket. Och sen får det vara ett tag. Och sen gör jag om igen. Oftast. Nu ska vi se. Så. Jag var också ute i kiosken och bytte äggen. För jag brukar ha så här ofta stängda äggkartonger. Men jag hade inga, så jag så delade upp såna här stora kartor med 30. Och sen klippte de så att de blev 10. Men Kalle kom förut och bara, du får nog kolla till dina ägg där ute. För det ser ut som att fåglarna har varit på dem. Jag bara, vilka kannibaler. Så de har typ käkat upp, så här pickat sönder. Typ minst 2 ägg på varje liksom såna 10 karta. Så jag har fått göra om och grejer. Så fick jag leta överallt efter sådana här stängda. Så tänkte jag kanske ska köpa in stängda istället för att hålla på. Och, för nu har jag bara fått från familjen liksom. För det verkar som att det inte går tyvärr med öppna. Vilket är lite trist. Det var det. Och barnen är uppe och ställer sina rum. De är så stora nu så nu får de göra det själva. Jag brukar ju få göra klart efteråt. Men det är en bra början tänker jag. Den här då. Oj. Ja. Alltså jag känner typ så här att alltså jag ser löjlig ut. Jaha. Alltså herregud. Precis när jag skulle gå ut. Ta på mig så här typ vinterjack och grejer för det är så kallt ute. Precis när jag skulle gå ut så bara mamma. Då hade Nilla vaknat. Och bara, jag kommer. Spring så fort jag kan för att jag vill inte att de ska väcka Viggo. Kommer upp. Lyckas liksom få tag i henne så att säga. Tittar in på Viggo. Lägger handen och bara. Pappa, nej. Ska inte Viggo bara, Viggo jag öppnar dörren mellan. Här liksom mellan vårt sovrum när han ligger till Mila. Och jag tror att han var liksom fortfarande väldigt trött. Så han, annars hade han blivit jättearg och inte velat alls. Och Mila vill inte sova i våran säng. Så det är typ omöjligt. När man är själv och båda vaknar. Jättekul. Så han faktiskt. Verkar som att han somnar om. Så var jag inne hos Mila. Och hon var lite ledsen. Somnade till slut. Och sen hör jag så här att Vinko så här börjar greja i sängen. Och så kommer han in och jag bara. Jag kommer. Försöker grabbla med Milas säng. Utan att hon vaknar. Går in till Vinko. Och så liksom lägger mig bara. Somnar om så här. Och så tänker jag, nu måste ju de sova liksom. Och så sover han. Och så hör jag, mamma! Och bara, fan! Och så får jag gå in till Mila. Och så ser jag på Vinko att han vaknade till. Och jag bara, sov. Och det verkar som att han liksom ja, men somnar om ändå. Vanligtvis så brukar han bli jättearg. Så jag tror liksom att han ändå var så här, inte hade vaknat helt. Så han verkar som att han somnar om. Han ligger hos Mila nu. Kom precis ner, klockan är 10. Alltså jag bara, om jag måste gå ut och kolla till sonden lite. Och mysa lite sådär ut och bara greja lite smått. Kanske bygga lite mer staket. Ja. Den planen gick i stöpet kan jag ju säga. Så barnen vaknade och nu är klockan 10. Jag känner så här. Ja, jag kommer inte. Jag kommer inte hinna någonting ut i alla fall. Men det är fortfarande ljus ute. Vilket är så himla härligt. Förresten, vet ni, jag har ju pratat om det så många gånger tror jag på min kanal. Att vi har ju den här jävla lokan ju överallt hela trädgården. Och hittills är det ingen som har bränt sig. Eller liksom, det är ju saften från lokan som gör om den hamnar på huden. Och sen i kombination med att man är i solen så kan det bli brännskador. Alltså blåsor liksom. Som liknar
blåsor man får när man bränner sig på något varmt. I måndags så var jag ute och trimmade i trädgården på kvällen. Eller om det var på dagen. Så det är samma. Tänkte mig inte för jag skulle bara trimma lite snabbt vid odlingsytan. Och som sagt så växer det loka överallt. Så det växer loka även där. Och eftersom jag skulle göra det lite snabbt så hade jag på mina tofflor. Trimmade bort liksom där skulle trimmas bort. Och kom på sen på kvällen liksom att oj då. Jag trimmade ju nog lite loka liksom. Och då tänkte jag typ att oj, det är väl inte hela världen. Så här, det är säkert ingen fara. Men sen två dagar efter, i onsdags, så kände jag igår, så kände jag typ, skitsamma, någon dag senare. Så sa jag till Kalle typ att jag har så himla ont här på foten liksom på ett ställe. Och det är så här jätteirriterande, jag kanske har så här jättestort myggbett eller något. Jag har fått blåsor. Alltså jag har, alltså det är inte stor, det är ingen stor blåsa, men det gör ju så jävla ont. Och den är liksom jätteirriterad. Och det är massa så här. Den är jätte... Det är jätterött och irriterat så här runt om. Och jag har fått blåsan precis typ där man har strumpan. Och precis där man har skon slutat typ liksom. Det är därför det gör så ont. Men, alltså nu har den varit så här vätskefylld i... Det måste ha varit två dagar nu. Så det måste ha varit tisdag så jag kände av det dagen efter. Och den är fortfarande... Den liksom ger sig inte. Jätteirriterande och det gör så jävla ont. Så nu vet jag verkligen på svart på vitt att den här jävla lokan kan verkligen ge blåsor och det är inte skönt. Och det här var ju bara liksom lite, jag tänker typ om man inte tänker sig för eller om barnen är framme liksom och vi inte tänker på det om det finns som man har trimmat och det finns loka liksom som ligger avhugget och sen att barnen kanske får det på sig. Så det kan ju skada jättestora, eller orsaka jättestora blåsor, vilket är jätteläskigt. Bara det här lilla jag har på foten gör jätteont. Och är jätteirriterande. Jag fattar inte varför det inte kan försvinna. Ja, så. Björnloka. Vi har ju... Jag tror att våran heter jätteloka. Jag vet inte om det är björnloka och jätteloka. Eller björnloka och jättebjörnloka. Jag vet att vi har den varianten som är jätte i alla fall. Och den är ju olaglig att odla. Förägarna odlade ju den. Den har jättestor, alltså det var helt sjukt. Det var en jättestor typ rektangel mitt på vid gamla parkeringen. Men de blommade liksom och de var ju över 2 meter höga de här jävla blommorna. Och vi har ju tagit bort dem och vi har inte låtit dem blomma på över 5 år nu snart. Och det ploppar upp överallt i hela trädgården. Det är superkul. Och anledningen till att man från början liksom tog in dem. Eller valde att odla dem i sin trädgård. Var ju för att de är ju väldigt, de ansågs vara väldigt majestätiska. Och typ ett tecken på typ rikedom. Tills man då förstod att den är rätt farlig. Så det är kul. Så ja. Det är inte jätteroligt. Alltså man ser sådana blad precis överallt. Jag är så trött på det. Så. Det är också typ en av anledningarna till att vi ska få får. För får äter ju den. Så tänker jag att de kan få beta ner det. Där det kommer upp som mest. Så men ja det är ju jävligt ont. Jävla blåsor. Som sagt så känner jag typ att det är ingen idé att gå ut. För att jag inte kommer få något gjort. Det är kallt och innan den mörknar. Så jag tänker att jag ska försöka se om jag hinner stadion lite. De lär vakna snart igen. Någon av dem eller båda. Se om jag hinner stadionen lite och sen sätter mig som i soffan på typ. Så får jag göra lite mer imorgon. Men jag vet inte om jag ska filma imorgon eller inte. Jag vet inte hur mycket material jag har filmat. Jag har typ ingen aning om vilken dag jag började vlogga. För att jag har ingen koll. Så. Men vi syns imorgon. För jag kommer ändå avsluta vloggen imorgon om det inte blir någon mer dag. Trodde du att det var pappershus? Ja. Det var gammalt. Ja, det är skönt. Han hade hoppat från sitt höga hus, rakt ner i huvudet på vargen. Ska vi läsa den? Mm. När Bamse var liten? Ja. Kommer du upp i sängen, eller? Ja. Okej, bra. Godnatt. Gud, du syns att jag somnade en liten stund. Hej, Jenny. Barnen har precis somnat, eller Mila har
Han somnade precis och kallade oss över Vingo. Jag somnade en liten stund med Mila. Klockan är 7:30. Jag tänkte att jag bara skulle avsluta den här vloggen. Det blev inte så mycket mer filmande idag. Men vi hade lite... Jag läste lite böcker för barnen förut. Det var lite mysigt. De har varit på en annan förskola idag. Den förskolan de går på har typ ett tätt samarbete med en annan förskola eftersom det är klämdag. Så hade deras vanliga förskola stängt så då fick de åka på den andra förskolan då. Och gud, alltså de var helt i extas typ när jag hämtade dem. De hade tyckt det var så roligt att få liksom åka någon annanstans. Det var väldigt spännande. Men ja, det har varit en... Jag har jobbat rätt mycket idag. Känner mig lite trött och... Ja, nu är det kväll. Jag ska ta något att äta. Jag ska försöka få upp den här vloggen innan det blir allt för sent. Och sen ska jag försöka hinna gå ut lite idag innan det blir mörkt. Men tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon, eller den här vloggen. Vi syns i nästa vlogg. Ha det så himla bra. Hejdå! Nej, puss och kram. Hejdå!